Hej och välkomna till en ny video hos Meckan. Hos Meckan på min kanal. Jag är på väg till Systembolaget. Ska köpa en flaska rödvin, tänkte jag, för att den här videon har ni fått ställa in så här: han är en 10 men, eller han är en 4 men. Så tänkte jag bara att vi ska götta oss, svara på det, ha det trevligt. Gud, jag är iakttagen nu. Vi tar min cykel. Så, vi cyklar till Systembolaget, köper något gott rödvin, så sätter vi oss hemma hos mig och bara snackar lite. Well, miss, I guess I'll be on my way now. Så, jag sprang in på Coopen här bara, för jag tänkte att man kanske ska köpa något att äta också. Gott att ha någonting ätbart till vinet. Så nu ska vi se vad det blir. Så, nu är jag hemma. Köpte en flaska vitt vin och värde, självklart. Och så blev det en flaska rött. Det blev den här då. Aldrig druckit den förut. Men vi testar. Så köpte jag också lite chirre. Och sen någon färdig sallad. Enkelt. Men då häller vi upp ett glas vin. Mums, mums, mums. Och så sätter vi oss ner. Och bara snacka lite. Ska vi bara ta en first impression? Ja, var väl helt okej. Helt okej. Okej, hörni, nu ska jag sätta mig. Jag tror vi kan testa att sitta ute om det inte är för kallt. Annars får vi bara gå in. Men vi ska äta lite mat, vi ska dricka lite vin och så ska vi snacka lite och gå igenom de här, om han var en 10 eller något sånt där. Det blir supermysigt, det blir nice. Men jag tänker bara byta om. Så vi snurrar och byter om till lite mysigare fin outfit. Så, nu har jag på mig ett helt blått mjukiset. Fast lite finare än mjukiset skulle jag nog säga. Cute. Skål, då går vi ut med min lilla buffé här. Hej, så hörni. Nu har jag satt mig på min baksida. Hoppas vi får vara själva här bak, så att det inte kommer ut grannar eller något. Nu myser vi. Hej och välkomna igen, skulle jag säga. Det här var så jävla äckligt. Fan vad torrt. Nej. Fan, måste du komma ner på golvet. Okej, då sätter vi igång. Ska vi kolla då. Det tråkiga här som jag ser nu när jag kollar igenom det ni har skickat in. Att jag skrev ju så här på min fråga: ställ era bästa frågor, han är en 10 men. Men jag menade ju inte bara att ni ska säga han är en 10. Utan jag vill ju också få in han är en 2, eller han är en 4, eller han är en 6. Och det känns som att ni bara ställt han är en 10 frågor. Det är ju inte så roligt. Men vi gör det. Han är en 10 men han hatar hundar. Alltså hatar. Alltså han går ju ner. För att liksom, jag kommer absolut vilja ha hund. Jag älskar hundar. Alltså han blir typ 2. För jag hade också bara såhär, varför hatar du hundar? Det är lite konstigt. Det hade ju, då det är en stor red flag. Då känns det som att det är mycket annat fel. Okej. Okay. Han är en 10. Men han äter sitt snor. Det beror ju verkligen också på hela tiden. Eftersom det var peta i näsan. 10. Jag petar också i näsan. Alltså det är så här, det måste man ibland göra. Rensa ut skiten. Men äta det. Om jag hade... Nej. Nej, alltså han blir nog en 2 alltså. Eller typ en 1. Alltså ser någon... Nej. Bye. Han är en 10 men är min bästis 1. Mamma 12. Jag ska. Den här. Han är en 10 men vägrar klippa håret och det är alltid fettigt. Alltså det här med långt, fettigt, stripigt hår.
Oh, jag får, alltså jag får rysa, jag får kalla kårar i min kropp. Nej men alltså det blir en nolla, fet nolla. Alltså nej, man får inte vara så. Han är en 10 men får det aldrig att komma när ni har sex. Jaha, alltså han var 10. Vad fan var den här saladen, eller vad fan det är, sög. Nej men, noll. Det går ju inte. För att man vill ha sexual attraction och man känner så här, du är inte nice i sängen. Då försvinner den. Rakt av. Han är en 10 men han är snål. Nej, alltså det är också ett sånt stort ick när folk är snåla. Och det är väl också typ ännu värre när killar är snåla. Vet inte varför. Det är väl samhället som får en att känna så. Men det går bara inte. Nej, men vi säger att han är en 10 men han är snål. 3. Oh, han är en 10 men hans andedräkt stinker konstant. Alltså minus fucking 5. Alltså nej, dålig, alltså andedräkt som stinker som man inte kan se. Nej. Jag är så känslig mot dålig lukt också. Alltså luktar folk illa. Alltså det kan vara typ att kläderna luktar surt. Eller att de luktar för mycket svett. Eller att de luktar med dålig hygien, dålig andedräkt. Bye. Gud, jag blir fan obekväm när vi är här ute. Fuck it. De får väl kolla på mig, mina grannar. Det blir mig inte. Jag blir mig jättemycket. Okej, ska vi gå in? Jag är sjukt hamma. Det är samma. Han är en 10 men förstår inte på din humor. Nej. Alltså kan inte vi ha banter? Fattar ni? Som de alltid säger i in the UK, in Love Island, banter. Nej, man får, har man liksom inte surret och snacket och humorn att man kan bounce över, av varandra. Det är också dött. Men han skulle fortfarande jag kunna se bra. Nej, alltså 3. Han är en 10 men han har en orm som husdjur och planerar att ha fler reptildjur i framtiden. Nej, då är det ju en konstig typ. Skulle han ens få en 10? Förstår du vad jag menar? Kan ni se en 10 ha orm och sånt hemma? Det känns som udda typer. Men ja, vi säger att han är det. Men då tänker jag, är han lite sexig, lite crocodile master? Alltså så här hunter. Alltså förstår du, lite jägare. Lite så här safari. I sådana fall, han kanske är en 8. Men är han liksom bara så här weird? Och liksom så här, det finns ingen riktig anledning för det, ormar och reptildjur. Nej, då går det ner till 2. Banga den. Han är en 10 men han gillar inte sushi. Allmänt bara så här, gillar inte vissa typer av mat. Jag hade bara, du är så ointressant, för mitt största intresse är att äta mat. Och jag gillar typ all mat. Och jag hade typ varit så tråkigt att vara med någon. Eller som att gå ut och den bara så, nej jag vill bara ha pizza. Nej, alltså det är så osexigt. Nej, alltså gillar inte sushi, jag hade bara, skämtar du? Nej men alltså så ointressant. Han blir en 5 alltså, det blir så. Han är en 4 men har världens bästa och mysigaste relation med sin mormor. 4. Oj, alltså det går upp. 6. Alltså kan han gå upp till en 6? Ja. Det är ju någonting charmigt med mormor och en son. Jag såg ju den här Viktor Frisk video när han var med sin farmor eller mormor och de verkar ha en sån mysig relation och jag plötsligt blev Viktor Frisk sexig liksom. Han är en 11 men har långa naglar. Alltså jag ser ju typen framför mig. Alltså det är en 2. Alltså det är så vidrigt. Och så är de säkert smutsiga. Nej, jag får långa naglar, inte du. Han är en 10 men har osköna kompisar. Ja, alltså det går ner. Nästan i botten. För att umgänge, alltså man måste kunna ha kul med umgänget. Och jag tycker att vänner kan spegla personen. Och också säga varför. Nej, det är så jävla viktigt. Alltså jag skulle säga 2. Det blir väldigt ointressant. För att nej. Fan vad svårt. Men alltså ner. Det går inte. Du kan inte ha osköna kompisar. Det är så osexigt. Helt osköna grabbar, det är fan det osexigaste. Nej. Han är en 10 men han beter sig kvinnligt. Nej men fan.
Alltså, jag skulle kanske kunna dö för honom och tycka han är lika snygg. Men all sexuell attraktion hade ju försvunnit. Han hade ju inte blivit fuckable. Alltså, jag vill inte ligga nu. Nej. Mm. Han går absolut ner. Oj. Så. Mm. Nej. Jag tar en liten påtår här. Nej, du blir ju absolut inte... Om man inte är liggbar, då kanske han blir noll, va? Ja. Eller? Är det blivit... Nej, inte oliggbar helt. Två. Mm. Det låter som att hon är inne i min lägenhet. Men gud, jag måste kolla. Det var lugnt. Jag hade ingen inbrottstjuv. Jag kommer ner här. Tänk om vi ska ställa er här borta, kanske. Mys. Ja, mys. Okej, vi fortsätter. Han är en 10, men använder Snapchat för att ringa dig. Alltså, hela tiden. Men det roliga är att jag vet att Snapchat är typ en ick för jättemånga. Men jag tycker typ inte det. Alltså, jag gillar att skriva på Snapchat, för det är ganska skönt, för att det finns, liksom inga, det finns inte så mycket, alltså det är inte kvar. Det är inte så att sms ligger kvar. Men så har man, ja, jag vet inte. Så jag har inga problem med Snapchat. Nej, men alltså 8-10. Han är en 10, men kan inte lösa en diskussion utan att skrika eller gå därifrån. Han har alltid rätt. Nej. Det går inte, för att jag är typ lite så. Man bara, jag är en äcklig människa. Ja, man bara, jag är 2. Nej, men nej. För det är verkligen en jobbig människa som jag hade fått panik på. Jag hade velat strypa den här människan. Men också så hade han säkert attraherat mig som fan för att han inte ger sig. Mm. Svår alltså. Hur snygg är han? Alltså en 10 ändå. Mm. Jag skulle säga dock, det är väldigt oattraktivt med sådana killar. För de känns sådana här... Alfa hanar, och jag kräks på alfa hanar. Så nej, alltså han går ner. 5 6. Oh nej. Får man i sig mer av det här, tro? Tror jag ställer skit i kött. Man bara, han är en 10, men har skaffat tjej. 12. Han är en 10, men beroende av mammas pengar. Det beror på. Är mamman liksom Queen of England? Ja, är det Kim Kardashian? Alltså då får du absolut ta dina föräldrars pengar. Och beroende av det. Så länge hon ger och du har ett kanonliv och kan ge mig kanonliv. I'm fine with that. Men är du bara en, förlåt, men fattig liten pojke som har inga pengar och bara kommer och gnälla hos sin mamma som säkert inte heller har pengar, och hon är bara för snäll och ger dig. Mm. Nej, då går det nej. Då är du... Ja, då blir det fan en 3 alltså. Men liksom, är det rimligt? Du är en 10. You know how to hustle. Alltså. Han är en 10, men klipper tånaglarna i soffan. Alltså, hade han gjort det här innan, alltså är det i ett relation? Alltså, jag tycker inte brytt mig jätte. Jag hade ändå varit såhär, nej, gå in, för jag pallar inte tånaglar liksom i mattan. Men jag är inte jättebrydd, jag är inte så äcklad av mig, för jag själv är ganska äcklig. Men jag hade inte bara, wow, vad det gick upp. Han hade inte sjunkit så mycket, men hade han gjort det här liksom, första dejten, jag hade bara... Nej, för att jag är lite svårt för fötter. Så att tår och fötter först, direkt i början, då hade jag bara, nej, bort. Så att det beror verkligen på. Men jag skulle inte säga dealbreaker. Inte heller världens red flag. Han är en 10, men han är otrevlig mot servicepersonal. Det här är ick för mig. Man får vara otrevlig om man har anledning. Jag kan bli irriterad och otrevlig kanske inte, men jag kan ändå bara säga till när det är alltså när det är så rimligt. Annars är jag väldigt trevlig och älskar att vara trevlig mot servicepersonal. Så jag kan tycka att det är rimligt om det finns reasonable doubt, eller vad man säger. Reasonable doubt, nej, det gör verkligen så fel. Skitsamma. Är det rimligt, är det okej. Annars, om man bara är allmänt otrevlig, fruktansvärt, då är det en dålig människa. Gillar de inte, nej. Så då går han ju ner. Är det att han bara är det? Ja, alltså 2-1. Bye. Man måste bara ta en check så att inte bli så här utkrattad av grannarna. Looks okay. Ja, alltså tyvärr hörni, så har jag faktiskt inte så många fler faktiskt för den här gången. Ja, här. Han är en 10, men han tar droger. Han bara 10. Nej, alltså 1. Det beror också väldigt mycket på, är han beroende? Vad är det för typ av droger?
På vilket sätt? Alltså, är någon beroende? Klappat, klart, kast. Är det någon som har tar, alltså typ röker på någon gång på en, när man har varit på någon fest eller så här. Bryr mig inte jättemycket. Nej, så här, nej. Då hade jag inte brytt mig. Men är den liksom en druggy? Nej, då går det inte. Ja men hörni, det var nog allt för denna video. Jag tyckte faktiskt att det här var lite väldigt, väldigt roligt. Och jag tänker att vi kan göra, om ni tyckte att det här var nice, så gör jag gärna en till video. Men med fler frågor, och det kan också vara tjejer, det kan också vara hon är. Så man, så jag kan säga vad jag tycker, bara allmänt om tjejer, vad jag tycker, vad som går upp och ner på tjej. Och flera, att killarna inte bara, eller att han inte bara börjar på en tia. Utan roligt också så här, han är en tvåa men. Ja, så att om ni vill ha en till video, gilla den här videon, kommentera. Och så lägger vi ut en ny story sen, och så får ni skicka in flera. Jag tycker det var jättekul. Nu ser vi så era inskickningar, helt enkelt. Men då tycker jag att vi säger då. Jag ska väl fortsätta pilla lite på min mat, dricka lite mer rödvin. Gud, jag önskar att det här var en live. Jag vill prata mer nu. Ska man typ göra en live? Nej, fy fan vad det är. Men kanske på TikTok, det är mindre pinsamt. Ja, men hörni, det här var verkligen så mysigt. Ni hade velat typ att dricka vin mer och fortsätta snacka skit och bara sitta och säga sådana saker. Ja, men det är ju lite, det här är fan den värsta veckan att jag valde att inte åka iväg. Jag skulle åka iväg den här veckan. Men jag bara pallar inte det, fick typ, hade inte feeling, så jag var hemma. Det är dåligt väder den här veckan. Alla är borta. Så jag är så ensam den här veckan. Man bara skriv till mig. Bara med mig. Okej, men puss och kram. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Så ses vi i nästa video. Jag hoppas ni har haft en fantastisk. Love ya. Bye.